Västerås har under sommaren 2023 varit drabbat av flera skottlossningar, så det verkar vara en upptrappande situation vi ser utvecklas och eskalera i Västerås. Flera mord och skjutningar avlöser just nu varandra i staden. Tidigare har Västeråsnätverket med Nom och Stress som ledare haft stor makt över staden, men efter många i gänget fick långa fängelsestraff så har situationen ändrats. 4 svartklädda män startar en konfrontation med en ung man som är i sällskap med 2 tjejer. Stämningen blir allt mer hektisk och inom kort eskalerar det ytterligare. Minst 6 skott avlossas på platsen. Detta fall är huvudfokus för denna video. 9 juli 2023. På söndagskvällen vid 19:32 inkommer det larm om skottlossning i Bjurhovda i Västerås. Händelsen inträffade under söndagskvällen i ett villaområde i stadsdelen Bjurhovda i östra Västerås och en 18-årig man hittas skjuten med flera skott i närheten av sin bostad på Pilspetsgatan. Senare på kvällen bekräftade polisen att den unga mannen avlidit. 18 augusti 2023. Vid klockan 19:51 på fredagskvällen kommer det in flera samtal om skottlossning vid Karlfeldtsplatsen på Norra Skallberget i Västerås. På brottsplatsen i Karlfeldtsparken på Norra Skallberget i Västerås anträffas en 37-årig man med allvarliga skottskador. Han avlider senare på sjukhuset av sina skador. 19 augusti 2023. Bara knappt 6 timmar efter mordet i Västerås vid klockan 03:08 på lördagsmorgonen får man larm om skottlossning på Vallby i Västerås. Flera skott har avlossats mot en bostad på Vallby och kulor har gått igenom ett fönster. En 23-årig man har blivit skadad av skjutningen, men mannen har dock inte skottskador utan har skadats av glassplitter från fönstret som krossades av kulorna. 23 augusti 2023. Vid klockan 22:17 får polisen in flera samtal om skottlossning i Östermälarstrand i Västerås och flera patruller beordras till platsen. När patrullerna kommer till platsen konstateras att någon har skjutit mot en port i området på Öster. Ingen person har skadats av skotten. Om dessa skottlossningar och mord är kopplade till varandra överhuvudtaget eller med fallet vi kommer ta upp nu får framtiden utvisa. 1 november 2022. Vid klockan 16:46 på tisdags eftermiddagen fick polisen in flera larm om skottlossning i bostadsområdet Bäckby i Västerås. När polisen kommer till platsen på Puddlungsgatan ser de en ung man liggandes på marken. Polisen noterar direkt att mannen som ligger på backen är livlös. Hans ögon är uppspärrade men reagerar inte på försök att få kontakt med honom. Han andas och de ser att det är blod på baksidan av kroppen och hittar ett kulhål på övre delen av mannens ena skinka. De håller tryck emot skadan och fortsätter kontrollera benen och där anträffas ytterligare ett kulhål på mannens högra lår. Den unga mannen dör av sina skador och det visar sig vara 20-åriga Abbe som är offret. Offret har blivit träffad och skjuten med 4 skott. I det vänstra bröstryggsområdet finns ett ingångshål märkt nummer 3. Vid det vänstra bröstryggsområdet finns ytterligare ett ingångshål märkt nummer 4. I det högra sätesområdet finns det ett ingångshål märkt nummer 5. På det högra lårets framsida finns ytterligare ett ingångshål märkt nummer 2. Obduktionsfynden talar starkt för att dödsorsaken varit skotten mot bröstkorgen. I synnerhet det som passerat aortan har varit mest allvarliga. Vad är motivet för mordet? Det anses inte vara helt klarlagt, men tiden som ledde upp till dödsskjutningen så hände det flera våldsamma incidenter. En av offrens vänner ska ha blivit konfronterad, hotad och hamnade i ett slagsmål. Dödsoffrets samma vän hade ytterligare en incident vid sin lägenhet. När en annan vän skulle hem från lägenheten och började köra hem på sin elsparkcykel såg han 2 män som kom emot honom med en stor kniv. Han vände då och åkte tillbaka till lägenheten och sina vänner. När han kom tillbaka så berättade han om för de andra vad som hade hänt och de gick då ner till entrédörren. Där kunde de se att de 2 männen med kniven plus cirka 20 personer stod utanför entrédörren. Förhörsledaren frågade om bråket utanför Zätas bostad
kan ha varit det som föranledde dödsskjutningen. Och personen svarade att han inte vet, men att allt började med bråket AK mot Z. Den 30 oktober 2022, 2 dagar innan den dödliga skjutningen, så blir en ung man knivskuren på Pudelungsgatan efter ett bråk. Den misstänkte skyttens vän blev då knivskuren. Han blev knivskuren i benet utanför en butik som heter Sirius, och det finns förhörsuppgifter om att det ska ha varit en somalisk man som knivskurit mannen utanför butiken. Enligt förundersökningsprotokollet berättar vittnen om att dödsoffret ska ha en konflikt med någon som kallas Ice. Enligt vittnet så vågar inte Ice komma till Bäckby då han har bråkat med många där. Tidigare bodde han i stan, men nu har han flytt till Estland. Enligt vittnet var Ice rädd för Abbe och Z. Vittnet berättar att Abbe, dödsoffret, och Z pratade med Ice på FaceTime 3 eller 4 dagar innan. Då sa de att de skulle göra något mot Ice om han kom tillbaka till Sverige. Därför tror vittnet att Ice har skickat någon på Abbe. Konflikten mellan Abbe och Ice handlar om att Abbe, dödsoffret, var skyldig Ice pengar. Ice ska enligt vittnet ha sagt att han hade killar han kunde skicka på honom om Abbe fortsatte göra honom arg. Åklagaren har nu formellt väckt åtal mot 4 personer som misstänks vara inblandade i utomhusmordet på 20-åringen. Samtliga 4 åtalade har suttit häktade sedan november och december 2022. Bland dem är 2 minderåriga under 18 år, medan de 2 återstående faller inom åldersgränsen 18-20. Anklagelserna mot dem omfattar mord med en alternativ anklagelse om medhjälp till och underlättande av mord. Dessutom står 3 av de unga männen åtalade för grova vapenbrott på grund av att åklagaren tror att de har hanterat mordvapnet före skjutningen. Bland bevisningen finns DNA-spår, övervakningsfilmer på maskerade män och vittnesuppgifter. Alla 4 misstänkta nekar till brott. Enligt åtalet har flera maskerade personer, vissa okända, inväntat målsäganden på Pudelungsgatan, dels vid det så kallade Café 57 samt dels på andra platser nära mordplatsen. De har uppmanat skytten att döda målsäganden samt stärkt skytten i dennes uppsåt. Då 17-åriga Jaffar, nu 18 år, är åtalad för mord och grovt vapenbrott, och han misstänks vara skytten och utföraren av mordet. Jaffar har tillsammans med andra gärningsmän hanterat mordvapnet innan mordet och tagit mordvapnet till brottsplatsen. Han har därefter maskerad, rekognoserat, vaktat och väntat in målsäganden på Pudelungsgatan i Västerås. Jaffar har därefter hanterat mordvapnet och med det skjutit målsäganden till döds med flertalet skott på nära avstånd. Då 17-åriga Rida, nu 18 år, är åtalad för mord. Rida har maskerad, rekogniserat, väntat in, hållit vakt och uppsikt över målsäganden genom att vara delaktig i den maskerade gruppen vid det så kallade Café 57. Rida har pekat ut målsäganden samt uppmanat skytten att döda målsäganden. Då 16-åriga Sale, men nu 17 år, är åtalad för mord och grovt vapenbrott. Han har också varit maskerad, väntat in och hållit vakt och uppsikt över målsäganden genom att vara delaktig i den maskerade gruppen vid det så kallade Café 57. Han har även tillsammans med andra gärningsmän hanterat mordvapnet innan mordet. Då och nu 18-åriga Delshad är åtalad för mord och grovt vapenbrott. Han har också varit maskerad, väntat in och hållit vakt och uppsikt över målsäganden. Han har strax innan mordet medverkat till att flera av gärningsmännen tagit sig till brottsplatsen samt att han har innan mordet tillsammans med andra gärningsmän hanterat mordvapnet. Enligt vittnen när första skottet avlossas får Abbe det i ryggen. Han är gåendes med ryggen emot skytten. Abbe vände sig aldrig om och kollade mot skytten. Han vred bara lite på huvudet åt sidan. Abbe gick snabbt. Han sprang inte, men gick snabbt. Vittnet tror att Abbe förstod att personen bakom honom kom med ett vapen. Det var därför han vred huvudet åt sidan för att försöka se. När första skottet gick skrek Abbe: "Skjut inte!" Då började han springa samtidigt som det sköts fler skott tills Abbe ramlade till marken. Han hann inte springa så långt innan han ramlade och sjönk ihop vid förrådet, där han senare avlider av sina skador. Tror ni de 4 unga männen blir fällda för det här mordet?
Vill ni se mer videos om Västerås, skriv det i kommentarerna och gilla den här videon.